kommer Olsson fri här samtidigt som Snabberg kommer hacka hela Olsson. Skjuter mellan benen på Claesson och det är 1-0 för Tvååker här när vi har spelat 16, när vi är inne i den 16:e spelminuten av matchen. Kommer frisparken fram, Stevens skjuter och den går. Det går bra på mål i alla fall, men det går i lagom höjd för att Ekelund ska kunna filta bort Olsson. Nu är det bra läge för Husqvarna här helt enkelt. Alnator skjuter, men han skjuter långt och högt över Stevens. Mot Snabberg som nickar ner och den kommer till Karlsson som försöker skjuta. Och den går i mål! Jag trodde det skulle bli alldeles för svagt. Svagt, men bollen rullar sakta in i mål helt enkelt. Här kommer Nilsson i alla fall. Den nickas precis. Ja, han är en mot en här nu då. Rasmus Andersson kan gå inåt. Han kommer förbi. Han skjuter i mål också. Snygg aktion av Rasmus Andersson. Slår upp det mot Karlsson. Karlsson nickar ner till Stevenson. Skjuter. Och det är blåskott som lämnar. Inte Eklund håller, men han kan plocka upp hållningen och hänga fram.